Det är 6:e placerade ÖFK, det är 13:e placerade Brommapojkarna, det är ny allsvensk match och det är ny omgång i ÖFK Champions. Vi ska ta oss igenom förra matchen, Sirius borta. Vi ska kolla vad företagen tror om Brommapojkarna matchen och vi ska kolla till tabellen. Och givetvis ladda inför en grym match på Jämtkraft Arena onsdag kväll. Men först då kollar vi vilka som är med i ÖFK Champions. På sy och damm nere på Storgatan i Östersund. Där träffar ni Micke och han säljer symaskiner och dammsugare med tillbehör. Och det bästa av allt, han servar alla märken utav symaskiner. Jag önskar er alla välkommen till den lilla butiken med det stora sortimentet och de låga priserna. Välkomna! Tallbackens VVS är det unga företaget med de stora erfarenheterna. De hjälper både företag och privatpersoner. De hjälper till vid renoveringar och nyproduktioner. Inga kunder är för stora eller för små. Välkommen till oss, vi löser det mesta inom VVS. Hör av dig! ICA nära Nälden, det är den lilla butiken med den trevliga personalen. Förutom mat så finns här både post, Svenska Spel och ATG. Handla hemma, komplettera borta. Välkommen till oss på ICA nära Nälden. Det självklara valet till vardags och fest. Stall Per Linderoth. Per är Östersundssonen som nu har sin hemmabana på Bergsåker i Sundsvall. Tillsammans med sambon Susanne och de anställda tränar och tävlar de cirka 50 hästar i sin verksamhet runt om i Sverige. Jag tycker ni ska satsa på travhästar. Det är fantastiskt roligt och härligt att äga travhäst. Och med lite tur så blir det bra förtjänstmöjligheter också. På nyöppnade O'Learys i Östersund, där samlar du familjen och kompisarna för att äta och dricka gott samtidigt som du kollar på någon sport från hela världen. Sen avslutar du kvällen på något av de olika aktiviteterna som finns inne i lokalen. Sen, ja, då drar nattklubben igång. Välkommen till O'Learys, the number one sports bar. Jajamän, jajamän! Och då kollar vi då förra omgången där ÖFK åkte ner till Studenternas och mötte Sirius. En kassaskåpssäker seger kan jag tycka med 6 sekunder kvar. Där ÖFK avgör Sam Mensiro. Kliver fram att först så fäller en kille, sen trycker han in 1-0. Sen blåser domaren av, rättvist. Ja, och så här tippade företagen då. Det var ju mest borta segrar. Syodam, de hade 0-2. Tallbackens, de hade 1-2. Linderoth, friskt vågat, 0-4. O'Learys 1-2, Jämtevent 1-2. Och ICA nära Nälden bryter sin poängsvit när de tippar 1-0 till Sirius. Det innebär att alla utom ICA nära Nälden får en poäng. Det innebär att vi har en tabell som ser ut så här. ICA nära Nälden, de fortsätter i toppen med 8 poäng. Medan då de övriga företagen de fick varsin poäng och knappar in lite grann. Tallbackens och Syodam, de är uppe på 5 poäng. 3 poäng efter nu alltså. O'Learys i Östersund och Jämtevent ligger på 4 poäng. Och där Stall Per Linderoth, han ligger upp på 3 poäng. Ja, det är otroligt jämnt i tabellen. ICA nära Nälden har fortfarande ett litet försprång på 3 poäng. Sen är det otroligt jämnt med företagen därefter. Där lämnar vi då Sirius-matchen och kliver in på Brommapojkarna-matchen onsdag kväll. Konstgräset hemma, 6:e placerade ÖFK mot då 13:e placerade Brommapojkarna. I mina ögon så bör det vara en rätt lätt match för ÖFK. Men ÖFK har tufft emot bottenlag. Alltid haft det tycker jag. Så att man ska inte räkna med en stor vinst. Brommapojkarna kommer förmodligen backa hem. Det kommer förmodligen bli en tight match. Så det ska bli otroligt intressant nu att se vad företagen har tippat.
och de har tippat så här. O'Learys, de tippar 2-0 till ÖFK. Och ICA Nära Nelden, de tippar 2-0. Men det är inte Jonathan som tippar den här gången. Han fegar ur när han själv tror att ÖFK ska vinna. Då skickar han fram Filip i butiken istället som får tippa 2-0 till ÖFK. Sen tycker jag att det är kul att det är fler som tippar på ett företag. Det är inte det. Men just det att han kliver av mot ett bottenlag hemma på Jämtkraft Arena kan jag tycka är lite fegt. Det förstår för mig. För gärna slänga glåpord på mig, det är du duktig på. Men bättre där Jonathan. Stall Per Lindroth, han tror på 3-1. Sydam, Micke och Agneta, de tror på 2-0. Johan Tallbackes VVS, han tror på 2-0. Det är mycket 2-0-segrar som tippas här. Och vi på Jämtevent, vi har inte koll riktigt på om vi kommer hinna livesända vid 17.00 på onsdag kväll. Eftersom att det är rätt mycket annat vi har för oss. Så att vi lämnar vårt resultat redan nu. Och vi tror på 3-0. Bra, där har vi alla resultaten. Det är enbart segrar som är tippade på onsdag kväll. Vilket gör då att pressen läggs lite mer på ÖFK. Förväntas mycket folk. Kortsidelektare kommer fyllas av folk som spelar i ÖP-ligan. De mindre grabbarna. Vilket gör att vi tror att det kommer bli rätt bra tryck inne på arenan på kvällen. Så att ta er dit, var med och heja fram. ÖFK behöver all stöttning de kan få. Så laddar vi, så får vi se om det blir en livesändning eller inte. Annars återkommer vi närmare helgen. För det är match på söndag igen. Så nu är det tajta matcher, vilket är jättekul. För då får vi vara med här och tippa ännu mer. Och ni får givetvis vara med och tippa under kommentarerna här nere hur mycket ni vill. På återseende så länge. Nu laddar vi. Kör hårt. Yeah!